Då tar vi tag i den första delen av min genomgång av den materiella innebörden av distans- och hemförsäljningslag. Det vill säga på vad det är det den reglerar egentligen. Vi tittade ju i den förra delen på när är den tillämplig. Och nu tittar vi på då den första delen. Vad är det som då vi använder den här till? Ja, jag har valt ut ett par teman. Informationsplikt är det första. Och informationsplikt, det innebär att konsumenten innan ett avtal ingås måste delges en del information. Vi får ju tänka på att det här är en situation när typiskt sett konsumenten inte, i väldigt många fall, konsumenten inte befinner sig i en situation där de kan liksom känna på produkten, testa produkten. Alltså internet, telefonförsäljning, kan man ju inte det liksom. Och då är det så att då behöver vi kanske mer, tycker lagstiftaren, att vi behöver mer information om produkten istället. Och dessutom kanske det är så att det är en telefonförsäljare. Det är inte så naturligt för oss vart vi ska vända oss om det blir problem sen. Så därför behöver vi också mer information om själva säljaren. Om jag går till NetOnNet affären här i Växjö och köper någonting, då vet jag ju vart jag ska gå om det är problem med den sen. Men det kanske inte är lika självklart när jag köper den på netonnet.se eller via telefonförsäljning eller vad det kan vara. Så det här med informationsplikten är en viktig del i innehållet i distans- och hemförsäljningslagen. Jag tänker inte gå igenom all information som ska ges, utan ni får titta på lagen själva och ni får titta lite på det jag pratar om. Jag kommer inte prata så mycket om det egentligen, utan det finns en rubrik i lagen som heter information innan ett avtal ingås. Andra paragrafen räknar då upp en massa olika, ni ser ju, 18 punkter i första stycket här på information som måste ges. Och sen kommer vi in på tredje, hur ska informationen ges? Särskilda regler vid telefonförsäljning kommer jag prata om i sista delen i den här inspelningen. Ja, 3 till 5 kan man säga innehåller en hel del information om hur det går till när man ingår distansavtal. Och sen har vi ett par centrala paragrafer om vad som händer om man inte får den information som man har rätt till. Som jag ska titta lite grann på också. Men till exempel så måste vi få information om näringsidkarens namn och kontaktuppgifter. Varans eller tjänstens huvudsakliga egenskaper. Ja, sånt här som kanske i butik är lätt att avgöra men på distans är svårt. Varans eller tjänstens pris och hur priset beräknas skulle kunna vara att vi, ja men det är egentligen samma sak till viss del som i butik, att om du köper en ask med jordgubbar, 250 gram, så ska det stå vad det kostar kilopris, det vill säga det måste finnas någon form av referenspris. Hur priset är beräknat, jag antar att det är ungefär på samma sätt här. Om någon kan det bättre än mig får ni gärna hojta till. Kostnad för leverans, eftersom man inte köper produkten i fysisk butik så kan man ju tänka sig att produkten ska fraktas hem till dig eller till ett postombud eller så. Och då måste det framgå att det finns en kostnad för den leveransen. Om det ska finnas en sån kostnad, det kommer vi till sen. Man ska också få information om sin lagstadgade reklamationsrätt. Och reklamationsrätt har du ju enligt konsumentköplagens bestämmelser. Det är en situation då där du har, apropå det här med lex specialis som vi pratade om innan, att vi har avtalslagen i botten, vi har konsumentköplag som i många av de här situationerna också är tillämplig, inte alla, men i många av de här. Och sen i toppen den här mest specialiserade lagen, men här finns inte all information. Till exempel reklamationsrätten finns ju beskriven i konsumentköplag framför allt. Men här står det då att du har rätt att få reda på att du har en lagstadgad reklamationsrätt och hur du ska göra för att reklamera. Man har också rätt att få reda på den så kallade ångerrätten, att man har en sån och vad man ska göra för att använda sin ångerrätt. Ångerrätten pratar jag om i nästa del i den här lektionsserien och det går i korta drag ut på att du som konsument har rätt att ångra ditt köp. Det har du ju inte en lagstadgad rätt till enligt konsumentköplag, men det har du enligt distans- och hemförsäljningslag om köpet omfattas av den här lagen. Och då måste du få information om det innan du köper någonting, eller innan du ingår ett avtal. Det måste inte handla om köp. Vi sa innan att det kan handla om att man ingår ett avtal om en tjänst till exempel. Så det måste inte vara bara köp av liksom en pryl eller så.
Ja, som sagt, för mer information om hur informationen ska delges så hänvisar jag till 2, 3 till 5, andra kapitlets 3 till 5 paragrafer. Och jag ska prata lite grann om 3a-paragrafen i den sista delen i den här lektionsserien. Påföljder då vid utebliven information. Oj, för det första så kan man säga så här att i relation till avtalet så är det i de flesta fall ingen påföljd, alltså ingen rättsverkan, rättsföljd, rättsfaktum, säljaren missar att ge dig information, rättsföljden, vad är det som händer, påföljden, ja, normalt sett ingenting i relation till huruvida du är bunden vid avtalet eller inte, utan du är fortfarande bunden vid avtalet trots att du inte har fått information. Det är i alla fall huvudregeln. Däremot finns det lite specialbestämmelser kring internet, avtal via internet i 2.9 och sen i den sista delen i den här lektionsserien där jag pratar om telefonavtal, där finns det, avtal via telefonförsäljning, där finns det också vissa speciella bestämmelser. Men som huvudregel så påverkas inte själva avtalet av att du inte får någon information om någonting så. Däremot så kan det vara så att du kan slippa betala vissa kostnader, det här framgår 2.7. Och det kan också vara så, ska titta på den förresten. Här har vi 2.7. Om näringsidkaren inte för avtalet ingående på ett sätt som anges i tredje eller femte, första stycket, har gett sådan information om tillkommande kostnader som anges i andra paragrafens första stycke, fjärde punkt. Och vilken var det då? Den hade vi ju uppe innan ju. Det var ju den om fraktkostnader, va? Kostnader för leverans, precis. Så om det är så att säljaren inte har informerat om att det tillkommer en kostnad för frakt, då behöver konsumenten inte betala den kostnaden. Och sen är sista steget någonting som egentligen inte påverkar dig som konsument, köparen, utan som bara påverkar näringsidkaren, det är att näringsidkaren kan straffas. Nu ska jag inte säga att det är ett straff, för det straff är det inte, för straff är bara en gärning som är belagd med påföljd enligt straff. Lagstiftning och det är det inte här, men det är en avgift som man kan få betala pengar i någon form av, det kallas ibland marknadsstöringsavgift tror jag det kallas. Det här har jag inte superfärskt i minne just nu, vad länge sedan jag jobbade med marknadsföringsrätten, men jag har en inspelad lektionsserie i marknadsföringsrätt, så vill ni veta mer om de olika sanktionerna som ett företag kan drabbas av om man marknadsför varor på felaktigt sätt. Och det här är att anse som en felaktig marknadsföring om man inte ges rätt information. Då kan ni kolla på min föreläsningsserie om marknadsföringsrätt på YouTube. Men det ingår inte i den kursen där jag normalt pratar om det här, det vill säga privatjuridik, utan läser du den här, tittar du på det här för att du läser privatjuridik så kan du egentligen bara lära dig att det finns en koppling till lagen marknadsföringslag. Och det står också i 2.6 tror jag det är. Ska vi se det. Ja, precis, marknadsföringslagen. Med undantag för av bestämmelserna om marknadsföringsavgift. Okej, då kan man inte få marknadsföringsavgift. Ni ser så lite jag kan om det. Och då förstår ni ju lite ni behöver kunna om det, i alla fall om ni läser den här kursen för mig. Ni behöver veta att det finns en koppling till marknadsföringslag, inte mer än så i det här läget. Vill man veta mer så gå in på min lektionsserie om marknadsföringsrätt som sagt var. Yes, det var informationsplikten.